is airborne. UAV recon standing by. Are you? Är Jonathan chock? Är det chock? Good job. Åh, du är verkligen störd. 110 tanner du vet. Vad fan tänker killen på? What? Ah, vad fan. Du är störd, du satt den. Page on the way. Oh my god, go Kimmo, go fuck. Den här jävla snubben. Det ser han mig, jävla kus. YouTube. Från när du loggar in så är det Google. Fuck you. Ein Schwein Drain. Ah, that is Z Bart. That is Z Drain. Enemy care package incoming. Yo. That's how we do it. This is how we do it. I'm swinging a bag. Oh my god, I'm swinging a bag. What? Alltså när jag gick fram, alltså sköt på han, sprang en väg, så att säg att jag springer efter, fy fan vad roligt. Oh my god. We've lost the lead. Our UAV is online. UAV recon standing by. We've taken the lead. Ingen stan. Hallå, jag ligger alltså som på dag. Something is wrong. Wrong.